Hej och hjärtligt välkomna hit till det här lunchseminariet. Jag heter Lars Anders Johansson och arbetar med kulturfrågor här på Timbro. Jag är hastigt inkallad stand-in för Adam Svejman som är ansvarig för vårt integrationsprogram. Han sitter nämligen på ett tåg någonstans i närheten av Katrineholm bakom en neddriven kontaktledning. Men förhoppningsvis så kommer han att anlända under seminariets gång. Vi får hålla tummarna allesammans. Min uppgift är mest att hälsa er välkomna hit och att sedermera lämna över ordet till dagens moderator, Sanna Reimann. Och sedan har vi en panel som Sanna kommer att presentera också. Men först kommer Per Brinkemo att presentera sin bok Mellan klan och stat om somalier i Sverige. Varsågod Sanna. Tack. Ja, hjärtligt välkomna allihopa. Fullsatt har det stått länge, så att intresset är uppenbart väldigt stort för denna bok och för denna stund vi ska ha tillsammans. Nu är det några platser över här, men det är ju då SJs fel, helt enkelt. Med tanke på att tiden är kort så tycker jag att vi river av direkt. Kom och berätta, Per. Välkommen upp och berätta om din bok. Tack. Hör du mig? Hallå? Ja. Jättekul att vara här. Låt mig säga att syftet med den här boken är att öka kunskapen om den somaliska diasporan här i Sverige. Men faktiskt lika mycket att öka kunskapen om oss själva. När jag började jobba 2009 i en somalisk förening i Rosengård, Malmö, så lärde jag mig visserligen mycket om somalier, men inte minst var det som att plötsligt få en stor spegel uppkörd i ansiktet på mig. Och naturligtvis såg jag mig själv, men jag såg också det som jag aldrig någonsin tidigare hade tänkt på. Vad Sverige är för land, vad vi har för system, vad vi har för historia och kultur. Om man frågar en fisk som simmar i ett akvarievatten, vad tycker du om man nu hade kunnat prata med en fisk och fisken kunde svara. Så om man ställer frågan, vad tycker du om vatten, så förmodligen hade fisken sett ut som fiskar brukar. Vatten, vadå? Det är det självklara elementet för fisken. Och lite grann så var det åtminstone för mig att jag hade aldrig skänkt staten någon större tanke, reflekterat över i vilket sammanhang jag verkar. Men när jag mötte människor från ett land som har så oerhört begränsad tid av myndighetsutövning av en stat, så fick jag naturligtvis lära mig om hur det fungerar, men framförallt då fick syn på mig själv. Och jag tror att jag är ganska representativ här. Jag tror, och min känsla är, att svenskar i allmänhet har en ytterst begränsad omvärldskunskap. Den är begränsad till semesterresor i Thailand eller på Kanarieöarna. Men vi har ingen djupare förståelse. Och vi möter människor när de kommer hit som om alla vore svenskar med samma erfarenheter. Det finns naturligtvis enormt stora individuella skillnader på de som kommer här. Men jag tror att vi har nytta av att se generella drag hos de olika grupper som kommer hit. Och ett av de dragen är, vilket jag inte för bara några år sedan hade en aning om, att man just kommer från klanbaserade samhällen. Alltså den form av samhällsorganisation som är förstadiet till staten. Och mer, ju mer jag har läst, och jag kan rekommendera bland annat Fukuyama, Marcus Weiner och många andra som beskriver mänsklighetens utveckling från klan till stat. Och skälet till att vi svenskar inte förstår klanstrukturer är helt enkelt att det är så länge sedan vi gjorde den resan. Det ligger ingen värdering i detta, utan det är helt enkelt så som det ser ut. Och det finns en mängd stater, jag vet att diplomaten här, Rutger Palmstierna, kommer att ta upp detta.
En mängd stater, men som är lagda, som Fukuyama säger, on top on a kinship, alltså ett blodsbaserat samhälle. Och sådana samhällen fungerar aningens annorlunda än ett så extremt individualiserat folk som det svenska. Ni har sett den här World Value Survey som visar att Sverige ligger år efter år längst upp i det högra hörnet, alltså mest individualistiska, mest sekulariserade och rationella. Och det är en lyx som man kan ha i ett välstånds- och ett välfärdssamhälle där staten främjar de här egenskaperna. Det var med växande frustration som jag i arbetet tillsammans med somalier såg kulturkrockar, och vid många tillfällen så har jag och mina somaliska kollegor agerat som kulturtolkar på helt ideell basis mellan myndigheter och somalier. Och låt mig bara ta ett exempel vad gäller socialtjänsten. För en stor del av mänsklighetens befolkning så är det fullkomligt osannolikt att en stat har mandat att lägga sig i privata angelägenheter. Och när barn omhändertas av socialtjänsten, vilket händer ibland hos socialtjänsten omhändertar till exempel somaliska barn, så är det alldeles ett oerhört angrepp. Det är naturligtvis jobbigt för vem som helst som skulle bli misstänkliggjord att inte uppfostra sina barn på rätt sätt. Men desto mer för ett klanbaserat folk där familjen är närmast helig. Därför när man inte har en stat att vila sig mot, så att säga, så är som sagt klanen det ursprungliga samhällsorganisationsformen. Och där har man koll på sina släktingar. Och traditionellt sett, inte bara Somalia, och låt mig säga det att boken handlar visserligen om Somalia därför att jag kan den gruppen bäst, men väldigt många andra av de asylsökande som kommit till Sverige kommer just från klanbaserade samhällen, syrier, afghaner, iraker. Där är släkten extremt viktig som en ersättning för staten. Och traditionellt sett har då varenda somalisk liten pojke och flicka fått lära sig sina förfäder 10, 20, 30 generationer bak i tiden. På samma sätt som vi socialiseras in i att navigera mellan myndigheter, så har man här socialiseras in i att veta vem jag är i förhållande till de andra. Och där inom klansystemet finns alla de funktioner, i princip alla de funktioner som också finns i ett statssamhälle, men organiserat på ett annat sätt. Och det tar sin tid att göra resan från klan till stat. Och jag vill här också extremt tydligt betona att när jag skriver den här boken så får den inte läsas som om människor är kulturellt fixerade för alltid. För kulturer, precis som individer, är förändringsbenägna. Och vi kan alla förändras. Sverige förändras ständigt och har gjort så genom århundraden, årtusenden. Vad jag vill försöka beskriva här är de komplikationer det kan innebära när man kommer till en sån stark stat som den svenska, och där vi har en 500-årig historia av en statsbildning. Och bara det faktum att vi dessutom litar på staten, enligt många undersökningar så är vi det folk på jorden som visar störst tillit generellt sett till staten, myndigheterna. Det är verkligen ingen självklarhet för folk runt om i jorden, och inte minst historiskt sett ganska så ovanligt. I boken har jag också tagit upp vad det innebär att komma från en primärt talspråklig kultur till ett extremt papperssamhälle. Somalia fick skriftspråk 1972. Det fanns naturligtvis folk som kunde läsa tidigare, men somaliskan tecknades inte ner. Den tecknades ner i början på 1900-talet i form av osmanskan. En man som hittade på ett eget alfabet, men det godkändes inte av kolonialmakterna, framförallt engelsmännen. Vilket man naturligtvis kan ha en lång diskussion om kring kolonialmakternas påverkan på Somalia och andra länder. Men
1972 tecknades somaliska ner. Men om man läser Walter J. Ong, som har ägnat sitt liv åt att förstå skiftet från talspråklighet till skriftsamhälle, så är det en process som också tar sin tid, nämligen att tillskriva det skrivna ordet samma kraft och mandat som det talade. Därför att det talade ordet har varit det primära sätt man kommunicerar på, och det tar tid för det talade att ta det psykologiska kommandot över det skrivna. Och jag tar upp i boken, jag hinner inte gå in på det nu, men jag tar upp i boken exempel på hur vi har arbetat i Somalilandföreningen, inte minst vad gäller det här med språk, hur vi kommunicerar med varandra. I Somalilandföreningen, och jag är så extremt glad att ha flera stycken av mina somaliska kollegor från Somalilandföreningen här, Jama Ismail, ordförande bland annat, vi har suttit ner och identifierat var är det krockar, inte för att särskilja utan för att hitta vägar att överbrygga de här kulturkrockarna. Och jag vågar tala för mina somaliska kollegor att vi har nått en viss framgång genom att jobba på ett kulturanpassat sätt. Nu kommer Yassin Jibril Ekdahl snart att tala, men jag förekommer honom lite grann att berätta om det faktum att somalier i Malmö inte sökte hjälp på Röda Korsets behandlingscenter för krigstraumatiserade och torterade, vilket kommunen tyckte var väldigt konstigt. Ett folk som har varit i krig i över 20 år. Somalierna i Malmö hade fått samma oklanderliga svenska information i skrift som alla andra, men ingen kom dit. Vad berodde det på? Yassin lärde mig och bland annat att begrepp för psykisk ohälsa finns inte i den somaliska begreppsapparaten, utan man har andra sätt att ta hand om de som har till exempel drabbats av PTSD. Men så blir Yassin anställd på Röda Korset och jobbar med kunskap utifrån den somaliska gruppen. Det är en extremt relationell kultur. Han samtalar, han bygger förtroende. Han använder den somaliska rika poesin för att förklara olika tillstånd, så att säga. Och för att göra en väldigt lång historia kort, så inom ett halvår, inom 6 månader, så var den somaliska gruppen den näst största hjälpsökande gruppen hos Röda Korsets behandlingscenter. Därför att någon hade fungerat som den här bryggan gentemot detta center. Också någonting man kan läsa om i boken. Jag landar i boken i det som jag skrivit två debattartiklar om. Att jag tror inte, eftersom omvärldskunskapen är så dålig bland svenska tjänstemän. Och jag vet att jag trampar många på foten nu. Men jag tror på community centers. Vi pratar ofta om USA, Kanada, England som föregångare. Och att de är exempel på mycket bättre integration. En av många aspekter En sak som skiljer de här tre anglosaxiska länderna från Sverige är bland annat att man låter community centers vara med och guida människor in, framförallt den första tiden när man är förvirrad och har svårt att navigera ett helt nytt system, ett nytt sammanhang, ett nytt språk. Det tror jag, och detta kan också ske såklart tillsammans med i samarbete med myndigheter, men att ett community center kan gå utöver det som en tjänsteman kan göra, som inte får och ska vara privat, utan man kan bygga mycket mer nära relationer och vara länken mellan de nyanlända och myndigheterna. Och nu har tiden gått. Resten tar vi under samtalet sen. Tack så mycket. Vi kanske ska plocka upp den tråden som du redan har kastat ut och välkomna Yassin Ekdahl upp här. Mm, du kom hit på 90-talet från Somalia, ja, tack. Ensam och är psykolog. Och är väl den som är bäst lämpad att ta upp det här och fortsätta berätta om just problematiken med att få somalier sökte sig till Röda Korsets behandlingscenter. Berätta mer om det. Tack för det.
Tack för att jag fick komma här idag och fick den här möjligheten. Och tack Per för den fantastiska bok. Som sagt, jag heter Yasin Ekdahl och kommer hit som i början av 90-talet som ensamkommande. Då var inte ens ordet myntad, tror jag. Men just när jag var på väg att bli klar med min utbildning blev jag headhuntad av Röda Korset Kris- och Traumacenter. När de hörde det en somalisktalande psykolog är tillgänglig. Och anledning till det var ju framförallt att under Röda Korsets 25-åriga existens i Malmö så hade bara passerat två somalier och sökte behandling. Var båda två avbröd behandlingen så fort de hade fått uppehållstillstånd dessutom. Och trots ihärdiga försök hade man inte lyckats. Och så när jag fick 50% av min tjänst handlade framförallt att uppsöka riverksamhet gentemot somaliska gruppen. Och den andra 50% var vanligt sedvanligt helt enkelt. Jobbade med den övriga målgruppen, framförallt irakier, afghaner men också forna Jugoslavien. Och jag visste lite grann egentligen problematiken kring varför man inte sökte hjälp. Men sen hur man skulle från att veta till att skrida till action så var steget faktiskt ganska långt. Och ganska snart, och en av anledningarna var ju att synen på psykisk ohälsa som var diametralt annorlunda helt enkelt. En den biomedicinska synen på där lite grovt kan man säga om jag blir sjuk nu och jag söker vård på en vårdcentral. Det första man gör det är man tar och undersöker om det är somatisk eller psykisk och beroende vad det är så slussas jag vidare till den psykiatrin eller så vidare. Men när det gäller inte bara Somalia men utan många länder faktiskt utanför Europa som så psykisk ohälsa så någonting utifrånkommande och där det första som händer det är ju det man tittar på ja, vilken relation har jag stött och för att grundsynen är framförallt är att religion alltså jag menar, hälsan är någonting en gåva från Gud och det är inte bara hälsan utan det är också begåvning ekonomisk rikedom och så vidare och den måste man helt enkelt förvalta den här begåvningen, det här gåvan från Gud och så vidare. Och den förvaltningen, om man missköter det så händer det den här dåliga karman. Och då enting om man brutit mot den relationen till sina grannar, till sina föräldrar. Men också att man har missbrukat den makten och den som man har fått. Då blir det liksom en bad karma så att säga. Så drabbas man av någonting. Och det är därför folk sen i första hand söker till kanske naturmedicin men också imamer i första hand. Och det är många förväxlar med den annan. Det här att man inte tror på modern medicin, det handlar inte om det. Men problemet är modern medicin förklarar inte varför just mig och just nu den här sjukdomen eller den här olyckan har drabbat mig. Den här, utan folk naturligtvis går till sjukhuset, blir opererat, får bypass och så vidare. Men just den här att det drabbade mig just nu, den förklaringen kan jag inte få av en läkare. Men jag kan få av en imam eller det kan få, liksom, jag kan förklara i en mycket större perspektiv. Och det är därför just många imamer och andra nyckelpersoner, community, har den rollen som fungerar som psykiatri, alltså akutpsykiatri. Och familjerådgivare och så vidare utanför den vanliga systemet så att säga. Och det försöker vi göra någonting åt det. Men så det är därför jag kom i kontakt med Per och Somalilandföreningen för att just prata om det här. Och hålla en serie föreläsningar kring psykisk ohälsa eller synen på den här. Och faktum är att det här arbetet pågår. Jag har varit nu flera helger i rad och tillsammans med Islamiska förbund som har arrangerat det här och samarbetat med dem för att föra vidare den här kunskapen och därav det här stora. Responsen har varit oerhört. På ett sätt så är det ju såklart så att psykisk ohälsa kan ju vara stigmatiserande. Absolut, det är det ju i alla kulturer i någon mening, men här uppfattar jag det lite som att man känner att det drabbar fler än en själv på ett lite mer
centralt sätt eller systemorienterat sätt, att det är därför det blir ett starkt stigma som gör att folk undviker. Mm. Är det en korrekt... Ja, jo, alltså psykisk ohälsa är fortfarande stigma i Sverige, fast man har ändå kommit en bra bit. Mm. Så, det, så är det, och ännu mer om man kommer från ett samhälle där specialistvård är inte så utbyggd. Och då oftast man låser in människor med psykisk ohälsa för att ja, det finns liksom ingen vård att få. Men sen också, och sen har man med sig det här, och det var en professor i sociologi som gick bort tyvärr för ett år sedan, tror jag. David Hale, tror jag, som hette, som sa kultur är kommunikation och kommunikation är kultur. Och hur man kommunicerar den i möte med myndigheter och så vidare. Det är inte bara Somalias kultur utan svenskarnas kultur också. Man genomsyras i sin egen kultur. Och oftast, dessvärre oftast, jag utbildar en hel del föreläsare kring det här mötet med inom sjukvårdspersonalen. Och oftast jag ser den här frustrationen som de läkarna oftast berättar. Liksom, säger. De har ofta 10 minuter, och varav de här 10 minuterna är det 3 minuter som patienten ska berätta varför han eller hon har sökt hjälp. Och kommer man från en sån, alltså en kultur där egentligen punchlinen kommer till slut. Först måste man förklara. Kanske jag sökt hjälp för att jag har ont i knän, men jag kan inte säga att jag har ont i knän direkt, utan jag måste berätta. I morse när jag vaknade och gick till affären och så vidare, så berätta liksom vad jag har gjort. Därför har jag kommit, för att jag har ont i knä. Då har oftast läkaren har slutat lyssna efter den första minuten, för att de stänger av. Och den personen har berättat den viktigaste i slutet, för att det är så man måste först lägga fram sina argumenter. Varför? och här är man van vid att först kommer man, jag har ont i knän, och sen pratar man liksom på vilket sätt. En annan exempel är liksom när patienter kommer till mig och säger liksom, ja, det finns ingen bra läkare här i Sverige. Jaha, vad är det som hänt? Jo, de frågar mig varför, om jag ska ha kortisol. Eller om jag ska välja vilka, de frågar mig att välja vilken medicin jag ska ha. Och till råga till allt så tar de en stor bok och bläddrar, de kan ingenting. och det, ni förstår liksom, vilka krockar det blir. Liksom, att det här förtroendet som man har blir liksom där. Och, ja, men, och därför har man en parallell ringa till Irak eller och så har, eller åker till och med till Turkiet för att bli behandlad. För att det här förtroendet, man tappar förtroende för svensk sjukvård. För att, och det är också en sån kultur, hur man kommunicerar och krock här. Mm. Jag tänker det du beskriver och det som Per säger också, det är att man i många fall då att du får fungera som en slags kulturtolk mellan svenska myndigheter och så vidare. Och det framgår ju väldigt tydligt av boken och så att det finns ett stort kunskapsunderskott och det finns ett behov av att svenska myndigheter lär sig mycket mer. Samtidigt så det blir ju alltid en känslig fråga, tänker jag. Att det finns ju å ena sidan det här oerhört viktiga att kunskapen om klanlogiken och om de här olika funktionerna blir större så att vi kan stävja och förebygga dåliga sidor. Det kan vara hedersförtryck till exempel, eller missförstånd. Eller den här men sen å andra sidan då att man inte låter den kunskapen bli en helt cementerad förväntan på en grupp. Det är jätteviktigt att du tar upp, för att alltså det är ju så här att många uppfattar det här, och med rätta också, att det här blir bara en rad av många andra skrifter om somalier och där man stigmatiserar gruppen. Och det kan jag förstå, den här frustrationen och de här känslorna, absolut. Samtidigt tänker jag, det är liksom, de här problemen finns och det är viktigt, men man måste nyansera samtidigt bilden. Den somaliska flyktingen som lämnade Somalia och kommer till Sverige, redan där har hänt någonting. Så det här kultur är inget statisk, utan det här förändras hela tiden. Sen får man skilja mellan de som är födda här och uppvuxna svenska ungdomar med somalisk bakgrund. Så att de inte blir en amalgam av nyanlända och så vidare. Och den, naturligtvis när man pratar om klaner och cirkulär tid och så, kan man uppfatta liksom, okej, varför ska jag anställa liksom en somalisk om jag inte... Alltså den risken finns, och det naturligtvis måste man liksom lyfta så att man inte... Det här främst gäller liksom de nyanlända. Men det finns till och med en skillnad mellan somalier som kom i början av 90-talet och de som kommer nu. Så det finns olika, och det får man nyansera den bilden så att man inte hamnar i de här stereotypiseringen. Ja, men diskrimineringsrisken är ju uppenbar såklart. Ja visst, så är det ju. Så ska vi ta och lämna över då till Tack. Rutger. Tack mycket.
Och om Per har upptäckt klanväsendet via somalier i Sverige, så har du som diplomat och sinolog upptäckt de här frågorna lite mer från ett makroperspektiv, om jag förstått saken rätt. Just det. Berätta mer. Ja, egentligen så började när jag var chef för SE-bankens landriskanalys. Vi brottades med frågan om hur länder kunde betala sina utlandsskulder. Och en frågeställning som dök upp på 90-talet var, hur kommer det sig att kineserna sparar så mycket mer än västerlänningarna? En annan fråga som vi brottades med, det var, hur kommer det sig att av världens 20 bräckligaste stater är 17 muslimska? Och varför har muslimska länder så mycket problem med klanmiliser? Vi har ju inga klaner i Sverige. Okej, vi har haft, men de försvann ju mellan 1200- och 1500-talet. Alltså, klansystemet får man nog se som det grundsystemet för mänsklighetens organisation. 80% av världens befolkning lär leva i klansystemet. Västerlandet är den stora anomalin, och Sverige är anomalin inom anomalin. Nämligen den mest extrema varianten. Och frågan är, hur kommer sig detta? Och jag tror att då får ni tänka er tillbaka till när kristendomen började. En fattig liten sekt inom judendomen som där fattiga människor slöt sig samman i tron på Jesus och hela det köret. Där uppstod en medlemsfinansierad rörelse som hade sitt ursprung i den judiska synagogerörelsen, men måste hitta pengarna för att betala prästen och möteslokalen och hela det köret på ett helt annat sätt, för att man bröt med judendomen. Och här utvecklades alltså för det första en medlemsfinansiering. För det andra så upptäckte församlingsledningarna ganska snart att man måste ju, för att få medlemmarna att ha förtroende för att deras pengar är värda någonting och går till rätt ändamål, så måste man redovisa vad man har gjort med dem. Här uppstod en tillsynsfunktion som tillsyn på grekiska, jag läste grekiska också i gymnasiet. Tillsyn heter episkopein på grekiska, och här av ordet episkopal. Man var också tvungen att utveckla regelsystem. Här ser man alltså framväxten av det vi idag kallar kyrkan som en medlemsbaserad, regelstyrd och medlemsfinansierad organisation. Icke personrelaterad. Och den blir i sin tur förebilden för staten. Det är en lång historia som jag har sammanfattat väldigt kort här. Men alltså, här har vi grunden för den västerländska staten som successivt i Sverige mellan 1200- och 1500-talet trängde undan klansystemet och så att säga sekulariserade svenskarna. Och här har vi då rättsstaten och bidragsstaten. Man kan få väl lägga till den sociala ingenjörskonsten på 30-talet som vidareutvecklade det här och såg till att Socialstyrelsen tog hand om oss i vått och torrt. Och då kan man fråga sig, hur ser det då ut i klansystemen? Och då kan man säga att det är en väldig skillnad egentligen mellan olika typer av klansystem. Vi har det konfessionska samhällets klansystem som är sekulärt, som förklarar varför Japan och de så att säga mer utpräglat konfessionska samhällena, det kinesiska, det koreanska, Hongkong, Singapore, Taiwan och så vidare, att de finns i den här bilden som Per visar på sidan 135, som jag kan varmt rekommendera er att begrunda. Att där ser ni ju hur världen strukturerar sig med, längst upp till höger är Sverige och Japan i mitten längst upp. Sen har man ett band av nordeuropeiska protestantiska stater och sen ett band av sydeuropeiska kristna stater. Och sen så kommer Latinamerika där och USA, och man har Östeuropa ligger där också någonstans. Men sen längre ner hittar man länder som Indien, och sen finns det ett kluster med mycket starka överlevnads, som Per säger, överlevnadsvärden och traditionella värden. Och det är de muslimska. Och hur kommer sig detta? Återigen får man gå tillbaka till när religionen började. Och då kom det sig att
Mohammed kom att rekommendera en lärjunge att den oas han hade blivit ägare av skulle bli skulle han sätta på stiftelse. Alltså vårt stiftelsebegrepp var känt redan då. Icke redovisningsskyldig till utomstående och skattebefriad. Här skapades det instrument med vilket klansystemet på arabiska halvön kunde liera sig med den framväxande religionen islam. Men det innebar också att på det sättet kunde klansystemet styra religionens budskap till fördel för att bevara klanernas inflytande. Och det möjliggjorde också för klanerna via de här stiftelserna att förhindra att det växte fram en stark statsmakt. Det fanns försök på 800-talet, men de förlorade. Alltså där sattes en process igång som gjorde att vi idag ser i ett land som Somalia ett oerhört starkt och dominant klansystem. Och vi ser i Irak hur klansystemet lierar sig med jihadistisk milis för att underminera den shiitiskt styrda staten till exempel. Så att det har relevans. Det finns, men det är inte bara Somalia. Och, men samtidigt så ska vi också vara medvetna om att vi har frågan i vårt eget land. Vi har strukturer som försvårar integration. Man kan nämna hyresmarknaden, hur fungerar den? Arbetsmarknaden, hur fungerar den? Kan man ha alla tre på en gång? Är en fråga. Men så här är frågan, hur kan vi göra för att underlätta integrationen av personer som kommer ur klansystem? Och den frågan är, där tycker jag att Pers förslag med community centers är ett mycket intressant sätt att få civilsamhället att börja agera. Vi tror har haft en övertro på staten. Fram till 80-talet var staten dominant. Sen har det varit marknaden. Men jag tror att det är dags att civilsamhället kommer till sin rätt igen. Där slutar jag. Ja, tack så mycket. Tack. Du kan stanna kvar här uppe. Du kan stanna kvar. Okay. Jag tänker lite på den här mer historiska överblicken som du ger. Att det finns ju... det man slås av framförallt är ju hur oerhört slumpartat allting är. Mm. Alltså, ja. att det sker en så otroligt långt tillbaka som på något sätt... krånglas in i varandra som gör att i ena fallet så hamnar man i en ekonomisk liksom influens där du har en redovisning och i den andra har du det inte. Och så vidare. Att det finns ju en som gör på något sätt att man också inser att de här systemen med den ålder de har är ju ingenting. För en tanke jag har lite överhuvudtaget när man diskuterar det här är ju att det finns ju ofta en underliggande så här, ja, men hur ska vi... Som om det fanns en tanke om att man skulle förändra. Att liksom tanken med integration skulle vara att nu ska vi få bort några klansystem. Vilket ju du också tar upp en del Per, att liksom det är inte kanske det som är... det är inte den tanken man ska ha för ögonen. Därför att den är fåfäng och den är dessutom chauvinistisk. Ni kom upp allihop så fortsätter vi. Jag tänker exemplet till exempel som du nämner Per i boken Somaliland, så skriver du att Somalias problem har bland annat bestått i att västvärlden försökt påtvinga landet en västerländsk modell utan kunskap om eller förståelse av den somaliska kulturen. Att tro att man utan vidare ska ge upp något klanväsende och bygga en stat efter västerländsk modell är dock naivt. Man släpper inte en livlina innan man är på säker mark och vet att det finns ett nytt system som kan ersätta det gamla. Och det ligger väldigt långt mycket i det. Med risk för att en del kan tro att jag är jag lägger mig inte i somalisk politik. Nej. Så tillvida att om jag stödjer Somaliland eller södra Somalia, jag önskar fred i hela landet och sen hur man löser det, det är inte min fråga. Men, och det är jätteviktigt att säga, men det är väldigt uppenbart att man i för detta brittiska Somaliland har lyckats skapa en hybrid mellan en form av parlamentarism, en slags västerländsk form av demokrati, och det traditionella. Du kan inte bara trycka på, utan hänsyn till kultur och historia, en västerländsk modell. Och där har man då
efter brittisk modell skapat ett underhus, ett upper house, alltså efter brittisk modell. Och i upper house så det består av Gorti. Gorti är de klanledare, alltså de äldste. Och när jag var den delen av Somalia så var alla jag pratade med, var somaliska forskarteam där och det var för människor som bott utomlands. De sa att utan de äldste som kan förankra besluten gentemot sina klanfamiljer och medla i konflikter så skulle inte demokratin kunna funka. Då ska man veta att de har haft flera demokratiska val där sittande regeringar har avgått utan problem, utan turbulens. Jag tycker det var fascinerande när Per berättade, jag tog upp det just den här modellen i Somaliland, för att det finns, den här modellen har faktiskt praktiserats sedan 80-90-talet i ett land i södra Afrika, nämligen Botswana, där man har integrerat stamhövdingarna, i Botswana sitter stamhövdingarna i överhuset, så man har lånat det brittiska parlamentssystemet med ett ärftligt överhus och ett valt underhus, och där stamhövdingarna så att säga integrerats i den politiska processen och på det sättet förankrat stamsystemet i den politiska processen och fått den politiska stabilitet som finns där, som gjort Botswana till ett av Afrikas mest framgångsrika länder. Mm. Så att det gäller nog att man hittar ett sätt att integrera de strukturer som finns. Finns det inte en parallell mellan just det här? Jag tänkte, det här är ju på något sätt att man försöker parallellköra eller man har samkör två system på något sätt. Och det där är väl något som har gjorts ganska mycket i olika former av mer eller mindre lyckad integrationspolitik också. Att man ibland försöker i nästan för stor utsträckning vända sig till en kulturförening och alltid prata med liksom en företrädare för hela gruppen och på det sättet missar man individerna och sådär. Och det dilemmat finns ju väldigt i hög utsträckning även här så att säga. Mm. Man riskerar att missa individerna när man talar med företrädare. Det är ju det här hela tiden. Det är, och den perspektiven tänker jag liksom först och främst, det är utifrån en individperspektiv. Mm. Att man inte missar individerna. Och det är naturligtvis det vedertaget här i Sverige eftersom man är en individualistisk samhälle. Det var för några år sedan, två tror jag, om jag minns rätt, en forskarteam och som kom från Leicester. Och det var just en integrationsdebatt i Malmö. Det var också med. Och det de skulle, för att Malmö och Leicester är lika stora och samma medborgarsammansättning, 50%, 50% drygt. Och då hade de det här problemet med integration, de här frågorna dök upp och sen, och de hade den här idén från början, integration. Men numera har de lämnat det här integrationsidén, utan man pratar mer om community cohesion. Där du med din kultur, jag med min kultur, vi bor här, det här staden. Det var gemensamt. Hur ska vi förvalta tillsammans? Och då för att kunna komma dit, då måste man först identifiera vilka människor som bor. Och då jobbar man inom community. Där man har, om det händer någonting, så finns det de här community leaders, alltså som är nyckelpersoner i varje community, som har förtroende bland den gruppen. Och de har direkt linje till stadshuset. Så fort det händer någonting, man samlas, man löser problemen och så vidare. Mm. Men i Sverige kan man, det är otänkbart att vi pratar sånt. Det skulle vara skandal. Och när de började prata om det här så blev det det här är diskriminerande och det ena och det andra. Liksom, så det går inte ens att prata om det. Och hur ska man liksom lösa de här? Det går inte liksom one size fits all. Utan man måste se vilka förutsättningar har den gruppen. Somalier har en annan behov än Filippinerna som kommer hit eller irakier eller så. Man måste se var och en utan att för den skull liksom stigmatisera eller utan det, så är det ju. Annars hur ska man skräddarsy dem här? Mm. Ja. Jag tror det här, alltså, vi får också komma ihåg att vi lever i en stat som bygger på allas likhet inför lagen, allas lika värde och så vidare. Så att det gäller ju att hitta en lösning för integrationen som kan fungera utan att, så att säga, gå ifrån den svenska statens grundläggande värderingar. Och här har man ju faktiskt civilsamhället som en möjlig form. Och man kan få, för att där kan man ju då jobba med olika perspektiv och dimensioner och på det sättet få saker att hända på marken och bygga en community, en gemenskap. Mm. Alltså ungefär det som kör som församlingarna utgjorde från början som en samverkansform mellan klanerna och stammarna och ätterna i Sverige. Mm.
Jag tänker på hur Sverige är uppbyggt eller byggdes en gång i tiden med bildningsrörelsen, kooperativ, alltså folk organiserades, arbetarrörelsen, fackföreningsrörelsen och så vidare, frikyrkorörelsen och så vidare. Folk reste sig ur fattigdom och man tog tillvara på människors kraft. Sen har ju allting så att säga institutionaliserats. Staten har i väldigt hög utsträckning tagit över. Nu när människor kommer till Sverige så blir de på något sätt passiva konsumenter och de måste då lära sig navigera i ett jättekomplicerat system som vi inte alltid tänker på för att vi är socialiserade in i detta. Men låt folk få växa, låt det få komma underifrån och ge dem status, community centers, att agera och ha den här länken in, var medlaren eller länken mellan centret och myndigheter. Jag ska krångla till det lite då. För det vi huvudsakligen har pratat om här nu, det är ju vad ska man säga, kulturkrockar som det brukar heta, av olika slag. Men i mångt och mycket sådana där det är just mer kunskap om varandra som kan lösa ganska mycket. Att man liksom blir mer följsam och kan möta och liksom ge och ta. Och vilket ju är väldigt mycket tanken i den här typen av cohesion och community center praktik. Och vi kan underlätta väldigt mycket genom det. Fine. Men finns det områden och liksom punkter där det helt enkelt krocken är så pass stark att det räcker inte att kunna mycket. Ja. Utan det är liksom jo, det möter jag faktiskt. Och det är det här med, det räcker ju, de practitioner eller tjänstemän eller läkare och som jag möter vet det här, som jobbar på golvet och vet de här krockarna och de har lärt sig. Mm. Men oftast det de säger hela tiden, det är systemet. Jag har inte liksom, systemet tillåter inte den här förändringen. Det finns, och varje system egentligen skyddar sig liksom, vill hitta en jämvikt. Och vilket system tar alltså, det svenska systemet till exempel nu. Titta inom utbildningsväsendet till exempel, om vi tar bara ett exempel. I utbildningen finns ingenting som har förberett mig att ha terapi med en tolk i rummet, tredje person. Och oavsett hur många man påpekar, man vet ju nu att Sverige inte ser ut som det såg ut för inte ens 30 år sedan. Mm. Och vissa vårdcentraler så är det liksom en stor majoritet som har sitt hemskap utanför Europa. Man vet de här, och de här finns inte ändå, de här servicen som egentligen likt alla enligt lag man har rätt till. Mm. Ett annat område inom utbildning, alltså lärare. Det ingen lärare liksom är förberedd att ha en klassrum där majoriteten kanske kommer från Somalia eller Irak och kanske till och med är traumatiserad. Så hur ska man hantera? Det finns ingen beredskap. Mm. Bara för senast, man tar emot människor som nu bara för senast från Syrien. Det finns ingen beredskap. Varje gång, jag jobbar mycket med ensamkommande och det är stort bekymmer för att de här HBV-hem som har ensamkommande, när de ringer BUP och säger liksom, vi har problem här, säger nej, vi kan inte det här. Mm. Så därav det här systemfelen, det här liksom, det man vill gärna ta emot, man vill gärna liksom säga, men när det gäller, man ser inte de resurserna som behövs för att liksom möjliggöra den här integrationen. Mm. Mm. Och där är systemet, det finns en tröghet, det finns en ovilja där i systemet. Mm. Att jag tänker på, du tog upp till exempel det här med krockarna, så att man inte ens kan föreställa sig att liksom staten skulle kunna komma och lägga sig i privata angelägenheter av olika slag. Mm. Alltså, en del är ju, och det är väl kanske det kommer upp hela tiden därför att det är den delen där vi är mest vana vid att diskutera frågor med klan, och det är ju hedersfrågan förstås. Mm. Men den typen av krockar finns ju där, och där går det ju verkligen, där går ju samhällena och logik, två olika logiker i clinch på ett väldigt besvärligt sätt. Alltså hur kan vi lösa upp de knutarna? Får jag bara snabbt skjuta in det? Absolut. Alltså, jag vet inte om ni har varit i en tolksituation på de olika myndigheterna. Migrationsverket, Arbetsförmedlingen, vilken myndighet som helst. Och det här skulle egentligen Jamma kunna prata om mycket som helst som tolk. Men alltså, där står fyra, fem tolkar som samtidigt ska översätta vad en svensk tjänsteman precis har sagt och pratar i munnen på varandra. Dessutom oftast utan kunskap om att det i flera av de här språken saknas begrepp
i det egna språket för de ord som tjänstemannen säger. Ta Försäkringskassan, hur översätter du det? Mm. Alltså hela klansystemet är ett enda stort socialförsäkringssystem, kan man säga, om man ska sammanfatta det. Organiserat på ett annat sätt. Det går att översätta, men det krävs en kulturell tolkning för att liksom ringa in. Men den tiden finns inte. Sen vad gäller hederskultur, jag tycker det är en väldigt märklig debatt överhuvudtaget vad gäller hederskultur, därför att man har fullkomligt förbesett klanelementet här. Det blir en diskussion om att det här är vanligt patriarkalt våld, eller också är det islams fel, men det som är den gemensamma nämnaren vad gäller hederskulturer är att de finns i klansamhällen. Och varför finns de där? Jo, därför att där är blodsband så extremt viktigt. Att nästa barn som föds förs in i den här successionsordningen. Det här att man kan alla förfäder bak i tiden. Man måste veta att det här är rätt barn, så att säga, att pappan är barn. Det är naturligtvis kränkande för vem som helst om vi får reda på att våra barn inte är våra barn. Det är en personlig tragedi. Men detta blir ett hot mot hela klanstrukturen. Så att säga. Den aspekten har aldrig kommit fram. Det gör att människor i hederskulturer, och då vill jag också snabbt skjuta in, hedersmord är inte socialt accepterat i den somaliska kulturen. Men hederskultur är det lik förbannat. Vad sa jag precis? Religion. Nej, men jag kan bara... Den gemensamma nämnaren är klansystem, och det spelar ingen roll om det är kristna, eller vet ni om att det är runt 1000 hedersmord begås i Indien av hinduer. Det är människor som lever i samhällen där staten inte har nått ut, och då organiserar man sig kollektivt, så att säga. Och där blodsband är helt avgörande för själva samhällsstrukturen och systemet. Det man nu ska spara sig. Annars framstår ju de här Fadimes pappa. Alltså det är alltså oacceptabelt att mörda sin dotter. Men jag menar, det finns en inre logik i varför det sker. Mm. Och de framstår ju bara som barbarer. Liksom. Det är en aspekt som jag hoppas kan lyftas. Jag menar, om man inte förstår liksom systemet som det händer i inom. Och förstår man det inte, så kan man ju inte hantera det. Nej. Nej, men det jag menar är att just de fallen, just den typen av frågor där det blir en tydlig krock mellan två olika system, det är väl där som vi hamnar i det där dilemmat, liksom, där kanske ett community center inte är svaret, där vi plötsligt hamnar i det där att vi i alla fall från vårt håll tycker att vi måste ta individens parti här och inte visa förståelse. Det är väl där som det kunskap inte är hela nyckeln, utan där plötsligt blir det en fråga om att vi hamnar i en situation där oenighet helt enkelt råder. Men det finns, alltså det står ju, Sverige är ju ett mångkulturellt land nu, är ju definierat av riksdagen som ett mångkulturellt land, men ingen definierar vad det är. För kultur är ju inte bara dans och mat och olika klädstilar, utan det går ju djupare än så, men då måste man ju också definiera vad det är, och då kan man också sätta vad, så att säga, vad staten, nationen kan acceptera, vad tillåtet och inte tillåtet, så att säga. Alltså det finns ju gränser i Sverige eller svensk lag, men utrymmet är att kommunicera, att organisera sig, det är ju tändbart. Där finns ju massor att göra i Sverige. Vilka områden är det viktigast att sätta in någon slags snabb utbildningar av, för just den här liksom kunskapen om hur klansystemet fungerar och sådär? Försäkringskassan, det sociala och sjukvården, som det politiska systemet kanske. Ja, det också. Egentligen att leva och verka i en klansystem, till och med jag, är inget problem liksom när man kommer till Sverige. Nej. Och alla, oavsett var man kommer ifrån, i första hand man söker sig till dem man kan identifiera sig och man känner sig trygghet och så vidare. Men problemet är när man inte får möjlighet att liksom lämna det här och ha möjlighet att komma in i samhället. Då, om man kan jobba och man kan försörja sig själv och kan bli självständig, då kommer det här med klansystemen liksom inte ha sin
betydelse längre. På det sättet, för att, då, för att som man får återigen komma ihåg liksom det här, när man är ny i ett nytt land, då behöver man andra som har varit längre. Och oftast är det klanen där starkast, att man söker sig till sina klanmedlemmar för att få stöd och hjälp och så vidare. Men så fort man har fått jobb och kommit in i samhället och lyckats och så vidare, så finns det inte den här, man är inte så avhängig på samma sätt som man, så det här med integrationen är egentligen det bästa sättet att motverka i längden, det är liksom att folk kommer in i samhället och då sjunker det betydelsen. Samtidigt betyder det inte att man lämnar sin klan bara för att man har, utan det är inte men antingen det behöver överhuvudtaget inte vara målet för integrationspolitiken. Nej, precis, det är inte antingen eller, och det är det liksom. Innan har man liksom, integration har varit liksom assimilering, att man skulle bli liksom som svenska och så vidare. Och nu har man lämnat, då har man pratat om integration och att man ska liksom, och integration är lite ibland hur man tolkar, men det ska inte vara att jag tolererar att du finns liksom, utan det ska vara mer än så, jag ska ha lika rätt att vara vem jag är och ändå vara en del av det här landet. Och dit måste vi komma. Du får sista ordet, Per. Ja, men det var så bra där. Jag tycker det var det sista. Ska vi ta in lite frågor här på sluttampen då? Ska vi börja med Rasmus där och sen där? Ja, förlåt. Förlåt, Oskar. Ja. Jo, jag bor stora delar av min tid i Berlin nu. Och jag har alltid dragits till liksom områden med stor etnisk diversitet. Och Neukölln är ju som ett slags Tensta eller något, fast mitt inne i stan. Och nu invaderas det av hipsters från hela Europa också då. Och mitt hus var 50% turkar. Men jag har nu läst en bok som jag tycker har fått mig att se lite klarare på olika saker och göra mig ganska bekymrad delvis. Och det är Harvard-professorn Steven Pinkers mastodontiska studie över våldets historia över liksom tusentals år och över olika kulturer. Och där identifierar ju han klansystemet som dysfunktionellt vad gäller våld. Och han kan då tracea våldets nedgång med en central stat som pacificerar människor. Det är ett slags samhällskontrakt då. Mm. Och jag kan ju se i Berlin nu när jag läser tidningar mycket, det finns mycket, nästan inga somalier, men mycket Mellanöstern-klaner. Och gemensamt det skulle jag säga att de inte accepterar överhuvudtaget våldsmonopolet. Polisen och myndigheters, alltså det finns många klaner som i stort sett invaderar rätter och helt enkelt uttrycker sin avsky för det här. Och jag undrar, det kanske så småningom så kanske folk integreras, men min fråga är lite hur starkt tror ni här att ett sånt här klansystem kan vara i ett västerländskt rättsstatsbaserat samhälle? Jag ser mycket större problem i Berlin då än till exempel i Sverige än så länge i alla fall. Vad var frågan, hur? Vem av er? Jag uppfattar inte riktigt frågan. Nej, vad var frågan? Hur? Alltså, hur starkt står sig ett klansystem? Om jag ska korta ner frågan så skulle jag säga så här. Hur starkt står sig ett klansystem i liksom förhållande till ett konkurrerande rättssystem? Ungefär, va? Ja. Kan rättsstaten och klansystemet samleva? Samexistera, ja. Alltså det är som jag sa nyss. Liksom, det avgörande att det finns en rättssystem som fungerar som är så beroende om, oavsett om man är somalier eller blåögd och heter Kalle, att den ska finnas. Så en annan är att det måste finnas en lika möjlighet när det gäller skola, sjukvård och så vidare. Lyckas man med det så tror jag då minskar den andra, för att det är det klansystemet eller den här lever på, för att när man inte kommer in i det svenska samhället, då går man tillbaka. När man inte litar på staten, då går man tillbaka. Men sociala problem förstärker absolut. Och då litar man på. Så det är A och O att man lyckas att ha bra skolor så att
bra sjukvård, så att det inte blir liksom, och vi vet ju år efter år de här rapporterna om hur hälsan är ojämlik, hur arbetsmarknaden är ojämlik, och det måste vi göra någonting åt det. Ja, alltså om man bara ska så här relatera det lite, så vi har ju väl haft Södertälje, den här utbredda rättegången där är väl ett sånt exempel på där det har funnits en och jag menar, det är ju inget konstigt. Ja, det är ju Sicilien och maffian där. Alltså det finns, det är klart att klansystem kan verka fungera som en bördig mark ibland för att liksom gå i clinch med rättsstaten. Det är ju ett starkt, det är ett väldigt hållbart system. Per, vill du lägga till något? Ja, men just för att det bygger på relationer och som personliga band, så att det är stark lojalitet, men jag har försökt att boken inte använder ordet integration, för jag tycker det är så belastat, men inkluderingen av nya medborgare, att det lyckas, det är så oerhört viktigt, därför att samtidigt själva grunddefinitionen på en stat är ju, alltså om man drar ner det till dess minimum, så är det ju lag och ordning, och att vi litar på att polisen gör sitt jobb, men så länge alltså det är farligt om konkurrerande rättssystem får fäste. Absolut. Men det är ju här jag menar att många kommer ju med antingen ingen, liten eller negativ erfarenhet av en stat, av inte minst av rättsstaten. Och det tar också tid då att förstå att den ska behandla alla lika. Det sker ju inte alltid, men själva grunden är ju att den, eller målet är att den ska möta både Mohammed och Jonas på ett likartat sätt. Men det är här också jag menar att community center skulle kunna medla i mycket i biskopsgården eller vad det nu är, när det sker saker utanför lagens råmärken. Att de får mandat att faktiskt jobba nära polisen, inte som en myndighet, men att nå ut med sina tentakler och det förtroende som många visar de ledarna där. Lars, vi har en fråga där också. Tack så mycket. Jag heter Kitimbo Sabun och jag företräder Muslimska mänskliga rättighetskommittén. På den förra frågan så är det så att alla som begår våldsbrott, de har ju utmanat statens våldsmonopol, och det behövs ju inte pratas om invaderande klanmänniskor, för det här gör ju alla typer av människor i ett land som Sverige till exempel. Men min fråga handlar om att när vi sitter här i stor utsträckning en grupp vita människor, självutnämnt rationella, moderna, individualistiska, och diskutera människor som är svarta, fångna av traditioner, religion och klan, och hur man ska förhålla sig till dem, så ger det för mig i alla fall ett starkt kolonialt eko. Och i koloniala tider så var ju det man föreskrev som ett lösning på det här, det var ju kolonial lärövring, ta ifrån de här människorna deras resurser, frukten av deras arbete, och det var alltså det som de här diskussionerna handlade om. Kommer det komma en fråga? Vänta bara. Men idag så undrade jag, vad handlar det här om? Och varför ordnar Timbro det här? Och så var det herren på slutet som hade vänligheten att konstatera att vad vi behöver, det är att minska ner staten, välfärdssystemet gissar jag, till förmån för privat välgörenhet, eller jag vet inte om man ska kalla det vita människors goda vilja eller godtycke. Och jag skulle vilja fråga Yasin Ekdal, som kanske är bäst informerad om svenska somaliska situation. På vilket sätt skulle det här hjälpa svenska somalier att minska ner staten eller välfärdssamhället till förmån för privata initiativ? Jag vill bara inskärpa att föränderligheten och att man inte är fastlåst i kulturen har påtalats av alla här många gånger. Ja, men jag kan ta det. Du sa motsatsen. Ja, för det första, jag har inte förespråkat att man ska minska statens inblandning. Det är inte det. Utan det jag pratar om, hur jag jobbar och hur jag har nått ut till många människor som behöver hjälp och som har aldrig fått den hjälpen de egentligen borde fått. På grund av att de inte kan inte förstått att den hjälpen finns, och på grund av traditionellt att den land man kommer från inte finns den hjälpen. Och den erfarenhet man har är att man kanske, om man pratar om att
man är psykisk alltså ohälsa, då att man blir inlåst. Och det är en faktor vi pratar om. Och bara den bemötande jag får av och de mejl och de kontakterna bara stärker min för att det räcker att jag träffar, inte så sent som förra helgen kom en kvinna till mig och så hon hade blivit påkörd av en motorcykel för 4 år sedan och efter det sa hon att jag var rädd, jag var hela tiden arg, jag kom i konflikt med skrev på mina barn, konflikt med min man. Och efter den här utbildningen, nu vet jag vad egentligen jag lider av, att det är PTSD. Så fort jag får de här flashbacks och det här humörsvängen jag kommer ifrån. Och nu, jag har redan sökt hjälp och gått till vårdcentralen för att, för mig, det är konkret. Mm. Jag är inte teoretisk, alltså jag lämnar de här teorierna till de som sysslar med. Jag vill hjälpa människor, jag vill hjälpa. Och det är där jag utbildat mig. Ja. Det är ingen av oss här som heter Timbro. Rutger lyfter fram civilsamhället som viktigt, så han kanske ska få berätta vad han menade med det då. Ja, jag menade att det finns organisationer där ute, föreningar av olika slag som kan hoppa in och hjälpa till i en organiserad och strukturerad form. Och där är alltså personer som gått igenom den processen kan hjälpa till som någon form av lots eller vägvisare eller någonting till att förklara det här konstiga statssamhället och hur man hanterar det och hur man kan leva vidare i det. Så att det är snarare det, men att skära ner bidrag eller så, du övertolkar nog. Jag ville bara säga, mitt mål framförallt inom psykiatri, det är många gånger man liksom att få in till exempel många imamer som jobbar med de här bitarna, att få in dem så att de också kan hjälpa till i så att man överbryggar det här, så att folk, för att jag vet att när de går till imamerna och blir behandlad och sen att imamerna skickar till psykiatrin, då finns det redan etablerad, det blir bättre patient compliance och man får bättre vård. Oftast är det annars att innan man kommer till psykiatrin så har det gått 1 år och då har sjukdomsprevalensen liksom varit länge och det hjälper liksom ingen. Inom alltså familjerådgivning, socialtjänsten, där också man skulle liksom jobba bättre och nå de här människorna som behöver hjälp genom att ta in community centers till exempel och för att de vet målgruppen bättre men också kan överbrygga det här. Så inte skära ner, det är mer av men släppa in communityns och etniska grupper liksom in i systemet. Det är det jag förespråkar. Vilket man kan läsa mer om i en nyss utkommen bok på Timbros förlag. Mm. Fantastiskt. Vi ska ha en sista liten kommentar här bara. Sen måste vi sluta för vi kommer gå över tiden. Men kom upp. Hej, mitt namn är Jama Ismail och jag kommer från Malmö, som allansföring i Malmö. Jag bara tar upp bara två ord och det är en att Sverige finns fortfarande i klanssystem eller inte. Det finns. Jag kan bevisa. När man kommer Migrationsverket, är det någon som jobbar med Migrationsverket här? Ingen. Ja. När man kommer Migrationsverket, ni asylsökande, första frågan man frågar, vilken klan tillhör du? Och vad har du underklan? Och vad har du underklan? Och då, den personen är, det kanske har inte varit så många år i Somalia. Kan inte så mycket klan systemet i Somalia. Men lär sig efteråt. Man är tvungen att lära sig klanen. För att man ska ha uppehållstillstånd. Där också. Ja. Det finns klansystem. Den andra som är integrationshinder. Man kan bemöta direkt på skolorna. Och där kunde man ha mycket kunskap. Och när man lämnar kunskap så måste man ge den personen budskapet. Men när kommer en kvinna som är analfabetisk, som kommer från Somalia, har inte ser någon centralregering 20 år eller 22 eller 23 år och då hon var kanske bara 10 år eller 15 år. Så man frågar, jo, det kommer 10 stycken här. Speciallärare, specialpedagog, lärare, kurator, skolpsykolog,
sjuksköterska. Hur kan man förklara en tolk på precis som tolk som har bokat en timme? Det är precis som man varit uppe om antingen arbetsmålningen eller skattemyndighet eller någon myndighet. Så det här är problemet är att när man söker information eller myndigheterna eller tjänstemän lämnar budskapet till den nya anlända, det kommer inte nås rätt sätt. Jag kan ta upp en sak till. När jag tolkar Migrationsverket ibland, de säger den här nya anlända, eller den här asylsökande, förstör du tolken efter allt är slut? Och det är tolken som är svarar och säger, ja, han förstör tolken. Tack så mycket. Så, tack så mycket för idag.